Itbarski. Bertolt. Får mycket fri yta där. Fram till Alofs. Som alltså Klaus Alofs numera i Olympic Marschek. Bra gjort av Alofs till Frontcheck som ni såg. Tack sparken där. Och det här är farligt. Det är matchens första hörna. Och då ska vi få se på den nya kameravinkel som tyskarna har introducerat till den här turneringen och som de tänker använda på EM. Gav återbud och så kommer med i själva laget också. Inte bara i truppen. Ja, Glenn Strömberg. Alofs. Fick ett giftigt läge där. Ska han helst inte ha. Ett ögonblick är han obevakad. När Matteus Buchwald. Matteus brukar ju skjuta mål på sånt här, men det blir Alofs. Klaus Alofs. Som skjuter den här frisparken väldigt listigt och snabbt. I en liten lucka till vänster där. Där det fanns en västtysk i den svenska muren längst till höger. Först. Men den västtysken lämnar sin plats. Och så är det tomt. Och. Här kommer Bertolt. Mot Schiller. Ja, Schiller har svårt på sin kant. Och det är tur att inte Föller får ordentlig träff på den nicken. I utomordentligt och omarkerat läge. Ström. Inte långt ifrån. Peter Larsson. Strömberg. Bra svensk grepp nu. Hur ser det bryts? Massor med folk där framme. Och där Ekström i god lite vinkel. Dålig vinkel. Ett gott läge först. Men vinkeln blev sämre och sämre. Och så fick han inte riktigt slag på bollen heller i sista momentet. Men det var en lång svensk press som föregick det här. Han slår nästan foten i marken före tror jag det att han träffar. Siva har vi blivit att nu vår vänsterback var inne framför mål också. Och där ska den, ja nästan var mål Holmqvist. 20:e landskampen idag, en jubilar i det svenska laget alltså. Inget mål förut i landslaget. Tänk om den hade suttit, fotbollsspelare. Österspelaren, där kommer han. Och där kommer Hussein. Tar hörnan på nytt. Kameran bakifrån mål. Huvudet som var i luften. Ja, Litvarski nu. Fyra tyskar mot två svenskar. Ett ögonblick. Son. Och han är alldeles ensam. Ett ögonblick där framme. Och där har vi tur. När Eckstein inte lyckas få den bollen. Taget med trasig fot. Joakim Nilsson. Ja, det är rätt. Gott, härligt. Jag tänkte säga alldeles nyss att det är det någonting man kan anmärka mot det. Robert Brytz. Hussein. Och det är det. Truelsson, eller är det självmål? Ja, det är nästan lika där. Vi ska se om vi kan se av den här bilden. Peter Truelsson är där på Glenn Husseins nick. I varje fall. Och sträcker fram en fot. Jo, det är Truelssons fot. Och Truelsson, som alltså hoppar in här, gör sitt andra mål i landslaget. Och Sverige har sensationellt, får man se, om man ser till förutsättningarna före matchen. 1-1 mot västtyskarna i Berlin. När det bara är en dryg kvart kvar att spela. Med outsinliga krafter. Roland Nilsson kvar på kanten. Får tillbaka bollen. Och det är långt. Truelsson där. Sinik. Bra räddning av Immel. Helke Immel. Stuttgarts målvakt.
på Truelssons nick. Fantastisk talang. Läge för Jonas Törn. Oj, oj. Där såg du väl, det var klart för 2-1. När han slipper loss andra gången. Paus emellan. Med lottning och diskussioner. Stefan Rehn, bra skott, men det är folk i vägen. Och där är ett skott till som är fint, Jonas Törn. Ni har Törn i bilden. Och plöts. Nu blåser domaren för full tid. Matchen Sverige-Västtyskland slutar förbluffande nog 1-1. Först är det förbluffande därför att Tyskland normalt borde vinna en sån här match. Så att säga ordinarie straffsparksläggare i matchen som börjar. Ja, det är nära målvakten, men det är i mål. Han skjuter kvickt, drar nästan från höften. Ja, Glenn Hussein var i cirkeln bara som rådgivare verkade, för han har gått av nu som lagkapten och rådgivare. Det är Glenn Strömberg som är en av de fem skyttarna också utöver de jag har nämnt. För västfiskarna Olavsson, den lilla tian som hade en så misslyckad andra halvlek. Men som normalt är en ytterligt säker spelare. 1-1. Efter islappar efter första omgången. Peter Larsson kommer fram för svensk del nu. Ni ser Schöller, Matteus, Eckstein. Det är de övriga tyskarna. Och Herget. Nu Peter Larsson. Ja väl. Pang på bara. 2-1 för Sverige, men då har i straffar, men då har tyskarna ännu inte skjutit sin andra. Dieter Eckstein inhoppar i andra halvlek utan större lycka. Då hur är det med lyckan och kyligheten nu? Ja, det är okej. 2-2 i straffar. 3-3 totalt. Tre straffomgångar kvar åtminstone när Glenn Strömberg kliver fram och ska slå Sveriges tredje. Kort. Oroväckande kort satt nästan. Men mål är det. Jajamensan, 3-2 för Sverige, hittills ingen missad straff. När näste tysk lämnar mittcirkeln, det ser ut som Lothar Matthäus. Javäl, där har ni Franz Beckenbauer. Matthäus är inte populär efter sin andra halvlek här och faktiskt visslar folk ganska ordentligt. Det är heller inte populärt att han tänker flytta till Italien. Och inte bättrar han på sin popularitet där, minsann. Lothar Matthäus gör första straffmissen i den här straffsparkstävlingen. Och Sverige leder efter tre omgångar med 3-2 i straffar. När Jonas Törn lägger upp bollen för den fjärde svenska straffen. Där ropar Pierre Littbarski någonting. Tern, Värnamo, Malmö FF, Zürich och idag landslaget. Ja! Nu måste nästa tyska straff gå in, är det Föller? Annars har Sverige vunnit. Ja, Rudi Föller.
Han missar! Och då behövs det inte fler straffar. Sverige har ointagliga 4-2. Det kommer inte att bli några fler straffar. Sverige och Sovjet spelar final på lördag, hör ni ni. Och världsmästarna Argentina och vice världsmästarna Västtyskland